Träna att höra och skriva. 1. För SFI, svenska för invandrare. Lyssna och skriv det jag läser. Det är viktigt att du både lyssnar och skriver, för då tränar du väldigt effektivt. Svara sedan på frågorna. I slutet av filmen kommer texten och svaren på frågorna, men försök att inte tjuvkika. Lyssna och skriv. Hjälp städernas natur. Vi kan hjälpa städernas natur att må bättre. Världens stora städer växer och samtidigt är naturen livsviktig för alla människor och djur. Vi bygger hus och vägar hela tiden och över hälften av jordens befolkning bor i en stad. Experter menar att det är viktigt att inte asfaltera eftersom asfalten förstör matjorden. Det är också viktigt att odla och bygga smartare. Man kan till exempel bygga broar över gröna ytor så att de bevaras eftersom grönska gör att vi känner oss mindre stressade. Man kan också försöka att äta så mycket som möjligt som är närodlat så att man slipper transportera maten så långt. Då blir också miljön bättre. Insekter är mycket viktiga för vår natur. Det kan vara svårt för insekter att hitta en plats att bo på i städerna. Därför är det viktigt att man odlar många olika växter i städerna så att insekterna kan hitta mat och den biologiska mångfalden kan bevaras. Det är bra om så många ytor som möjligt får grönska i städerna. Då trivs både djur och människor bättre. Frågor 1. Hur många av världens människor bor idag i en stad? 2. Vad är det som förstör jorden där man ska odla mat? 3. Vad kan man göra för att bevara gröna ytor i städerna? 4. Vad kan man göra för att minska mattransporterna? 5. Vad kan man göra i städerna för att bevara den biologiska mångfalden? Facit. Text och svaren på frågorna. Hjälp städernas natur. Vi kan hjälpa städernas natur att må bättre. Världens stora städer växer och samtidigt är naturen livsviktig för alla människor och djur. Vi bygger hus och vägar hela tiden och över hälften av jordens befolkning bor i en stad. Experter menar att det är viktigt att inte asfaltera eftersom asfalten förstör matjorden. Det är också viktigt att odla och bygga smartare. Man kan till exempel bygga broar över gröna ytor så att de bevaras eftersom grönska gör att vi känner oss mindre stressade. Man kan också försöka att äta så mycket som möjligt som är närodlat så att man slipper transportera maten så långt. Då blir också miljön bättre. Insekter är mycket viktiga för vår natur. Det kan vara svårt för insekter
att hitta en plats att bo på i städerna. Därför är det viktigt att man odlar många olika växter i städerna så att insekterna kan hitta mat och den biologiska mångfalden kan bevaras. Det är bra om så många ytor som möjligt får grönska i städerna. Då trivs både djur och människor bättre. Svaren på frågorna. 1. Idag bor över hälften, mer än 50%, av jordens människor i städerna. 2. Det är asfalten som förstör matjorden. 3. Man kan till exempel bygga broar över gröna ytor för att bevara dessa. 4. För att minska mattransporterna kan man äta mer mat som är närodlad. 5. För att bevara den biologiska mångfalden i städerna ska man odla många olika sorters växter så att olika insekter hittar någonstans att bo.